Nej, kommer inte mer kärka. Ska vi kolla lite vad vi gör på blockerna? Ja, här står vi och kör dina motorblock till ESS. 125 kubik nu, special. Ja, här producerar vi dina cylindrar, ringcylindrar, i en höghastighetsfräs. Här har vi vår nya filmserie, en robotcell med en 5-axlig spinne i. Här har vi helt 5-axligt styrt med robotcell som laddar maskinen in med paletterna. Lägger vi in detaljen där. Jag håller Roger på nu och gör rent för en verktygskörning som jag kört här nu. Där vi har lasersvetsat ihop verktyget och sen finbearbetat, slutbearbetat. Och här har vi Roger som står här och laddar fixturen nu som roboten sen ska plocka ut. Och här har vi vår dynamiska fräsmaskin som kör väldigt, med väldigt, väldigt höga toleranser. Vi kör just nu kopparbitar. Provnitt där vi kör på tusendelen också, men inom en hundradel. Det är alltså skär med en tunn tråd som är 2,5 tiondel tjock mellan safirer. Så skär vi ut femaxligt då kan man säga också. Så vi kan få fram de här bitarna. Sådana här typ av bitar. Här mäter vi upp lagerhuset, lagerhalver, med väldigt hög precision, vi har 1000 delar. Det här är en nyinvestering vi har gjort, en lasersvets. Vi svetsar väldigt, väldigt fina kanter och det är framförallt i formverktyg som vi har den här för att reparera insatserna.